Tänk om det är knarkfall var vi kan. Då kommer det bli jättekul imorgon när jag fart pirat. What? Oh, nej, hur fan? Va? Ja, välkomna till Subnautica. Som ni kan se, förra episoden så sa jag att det finns aldrig en ursäkt för en norrlänning att se för jävligt ut. Det finns ingen ursäkt att se för jävligt ut. Men idag, dagen efter, när jag är bakfull, då orkar inte ens jag. Precis som tidigare så har vi fucking mygg här nu. Det är just in på mig. Och vi ska köra lite mer Randonautica, för det är så många som uppskattar det. Så vi tänkte att vi kör lite mer. Vi har en punkt utplacerad på ett berg som vi faktiskt har varit på och vi vet liksom lite info om. Så vi ska egentligen bege oss upp. Och utöver då Bakis Jakob så har vi Hidden Sane. Och Bag Carrying Mike. Nej. Råttkungen Mike. Ja, just det. Vad heter din lilla kompis där uppe? Han har inget namn, så ni får döpa han. Ja, precis. Kommentarsfältet. Ni får döpa råttan. Den kommentar som får mest likes på vad råttan ska äta, den kommer vi döpa råttan till. Då beger vi oss upp i skogen. Någon som har varit lite för tung har suttit på denna. Jaha, här kommer man upp på berget. Och så sitter ni och har rast. Hur känns det i bakiskroppen? Åt helvete. Men jag hittade i alla fall blotklubban. För att långt, långt före kristendomen så var det här ju en offerlund här uppe. Okej. Okay. De offrar ju typ djur och sånt där till gudarna. Och det här är då förmodligen en av de stenarna som man kunde bara slå dem i huvudet. Men det är ju perfekt, för Mickan har ju en liten offerrotta på skallen. Vad tror du att den väger, Mickan? 10 kanske. Kan du tänka dig då hur någon liksom plockat upp den där, var ett djur som ligger fastbundet i benen och så tar du den där och bara... Så, jag berättade att vi har varit här förr och det har vi varit bara liksom som en liten promenad. För det här är väldigt centralt i Skellefteå på en utkiksplats. Men jag har alltid tyckt att det är någonting lite underligt här och Jakob, du hade ju info här om platsen. Så här var det, att i närheten av Mullberget som vi är på nu finns det då en teater, typ 200 år gammal. Och den teatern, det var ju, okej, det är inte Västerbottens teatern, det är inte den största teatern, men det är den äldsta i Västerbotten. Och de är framförallt kända för att de hade ju liksom jättemycket, jag menar, vad heter det, handdockor och typ marionettdockor liksom, ha så här på trådar och grejer. Så att det var ju mer det de fokuserade på. Inte liksom teater med människor på scen. Och det var väl som mest populärt mot slutet på 1800-talet, in på 30-talet, sen fick folk tv och slutade med dockteater av förklarliga skäl. På den tiden var ju det här landsbygd, så här uppe på det här berget var ju väldigt nära för dem att komma upp hit och sätta upp allt. Du har hört den här historien nu, vad tänker du då är det värsta vi kan stöta på här uppe? Jag vet inte, just nu så känns det som en vanlig skog. Ja, det kanske blir någon galen dockman. Jag ser ju här, vi har ju två byggnader här framme, ja, som vi går och kikar på. Vad håller du på med? Lite skägglav. Kolla vad fint. Jag som inte har något naturligt skägg. Okej. Okay. Oj, kolla, här har någon staplat sten. Här har vi ett mystery, Mikael. Finns det någon skylt om fornlämningar här eller är det bara någon som har satt upp det? Det är bara någon som har satt upp det. Sanna, what does it mean? It means someone is trying to be an artist. Mikael, du ser väldigt fundersam ut här. Mm. Sanna, kan du göra en bedömning vad det här är för sten? Det är en chunk med kvartsskit bland annat. En kvartsskit? Ja. Jag har hittat två andra mineraler här. Vad har vi här då? Här har vi granit och här har vi någon vit sten som färger av sig. Så då har jag skrivit K U. Sanna, det där sista är faktiskt... Jag ska stava till kuckeliku, okej? Okay? Ja, men stenen räckte inte till. Jävla konstnärer, de är aldrig nöjda. Ska vi se här. Oh my god. Det ligger lite skit här. Micke, kolla. Vad är det
påse. Mikael, vi har en påse där. Kom och ta på påsen nu. Det är säkert bajs. Tänk om det är det som Randonautica ledde oss till. Bajs. Det skuschar ihop sig ganska mycket. Så det är bajs? Det är inte någonting hårt i alla fall. Vi ska göra en obduktion här. Eld, pinnar. Först ska jag bara få ut den lite grann. Och shit, det här är... Nu måste vi vara försiktiga. Lite visst motstånd. Nej, nej. Alltså det har inte motståndet hos bajs. Jag vet att det är hundtassar på den, men... Vad är det för någonting? Det är bajs. Det är inte bajs. Jo. Det är choklad. Alltså har du fel på luktsinnet, pollenfröken? Ja, vänta, Sanna, där. Du måste säga till ordentligt. Ställ det här, och så ni två i bakgrunden som gör salut. Alltså, folk som går ut med sina hundar och lämnar deras bajspåsar typ så här. No offense, men kan ni snälla typ ta ett nackskott eller någonting? För alltså, då jag var 8 år och hade hund med familjen, jag kunde vara ute och gå med dem själv och plocka upp hundskiten och bara med hundskiten hem och i slängde bara handen? Nej, påsen. Ifrågasätt mig inte. Ja, nej, major. 8 år, bär 1 kilometer hem, slänger i soporna hemma, som om det vore svårt. Det där är ett bevis på att man är ointelligent och egoistisk. Då ska man inte ha djur, punkt. Salut! Ja, major! vänta, vi kanske måste bli anäkta det här. Sanna, låtsas som att Mikael, han har 15 bulldogs. Han plockar aldrig upp efter sig. Han stoppar dem i en påse och lägger det ute i naturen på olika ställen. Vad hade du gjort med Mikael? Demonstrera. Jag är i konfrontationsrätt, så jag hade inte gjort någonting. Men Jakob, ska du vara Sanna? Nu har jag... Kolla, alla massa hundbajs på sig. Du ska inte! Inte! Lämna bajs! Är det sista gången du gör det? Nej. Det är kul att kasta bajs. Titta här. Här står det... Någon har skrivit I love och så är det ingenting mer. Let's be real here. Vi har kört Randonautica och vi har hittat lite fin skog. Alltså, hittar du bajs? Spökälgar och bajs. Och typ en sjö. Så let's get real här. Nu söker vi jävlar till mig noga så att vi hittar någonting konstigt. Det är ju folk här att grilla i alla fall. Tips förresten till alla som har höns. För att få bort parasiter i fjädrarna, gnugga in dem med sot, alltså aska. Sån här vanlig aska räcker, bara den torr. De blir lite sotiga, ja, men det dödar alla liksom små kryp de kan få. Jakob, jag behöver en Aragorn här, en ranger. En ranger för att analysera. Vi behöver, den där kan du ta upp i Mickes ärsle. Ja, är det någon som har sovit här? Är hobbitarna. Två sugare låg här. De försökte fly. De öppnade en tandkrämstub. Och sen försvann de upp i Mikaels röv. Oh, shit. Ja, men då börjar vi gräva då här. Vänd om Mikael och böjde fram. Sanna, vad tycker du om det här då? Vad tycker du om det här? Ja, de kan också skjuta sig själv i skallen. Vi måste ju ha en ny PSA. Nej. Sen har vi det där med... Nej, upp, upp. Jakob. Vad hade du tänkt göra med den där? Varför har du knycklat ihop den? För att jag inte blir... Nä! Jag blöder faktiskt. Men Jakob... Den gjorde mig illa. Mera. Den skar mig och då blir jag sur. Se ni, det där är varför man inte ska knyckla upp burkar och slänga dem i naturen. Som de här. Sanna, berätta hur lång tid det tar för metall att försvinna i skogen. Det tar 200-500 år och plast minst det dubbla. Ni måste tänka på att om ni vill ha en trevlig, fin natur att gå till och att djuren ska leva och att inte Jakob ska få blöda, då måste ni panta mer. Vi borde även börja med oss plåster. Vi borde även... Exakt. Jag vet, det här är ju fucking det jag ska skriva med. Vadå? Vänta, jag måste bara blöda lite mer. Aj. Du är som en modern konstnär. Behöver bara göra kort sista sträcken på et. Jakob bara svimmar helt plötsligt. Det kommer gå alla slut på blod i kroppen. Det är inte långt ifrån kan jag säga. Kan du fatta att det kommer troligtvis komma andra människor hit som kör Randonautica och letar liksom efter voids? Och sen kommer hon hitta det där faktiskt skrivet i blod. Jag hoppas någon del av att testar. Va? Fågel? Vars då? Vad då för fågel?
Ser du den inte? Den är moss. Åh, det var en jätteliten fågel. Okej, men vi måste... Vi kollar andra tornet. Vi ska ha i beräkning att eftersom jag fick den här platsen på Randonautica så kan andra ha fått det också. Det vill säga att folk kan ha kommit hit och staplat de där stenarna bara för att det var Randonautica. En låda. En hundbajslåda. En låda. What the fuck? Vågar du ta på den? Det kanske är mer hundbajs. Det är typ så här hår på den. Mikael, vill du? Mikael, du tar på lådan. Alltså jag kan göra det, men då får du komma och hålla handen. Men vänta, fan, kolla! Alltså, det är ju hår på den. Skitsidan. Det är ju troligtvis bara någon fucking skit. Vänta, vi lägger den i mitten. Och så petar vi upp en pinne. Hitta en låda. Jag sa ju det för typ 15 sekunder sedan att om vi hittar någonting, då ska vi fan öppna det. Vi har försökt med hundbajset. Med tanke på dekorationen här, tänker jag, det kan ju typ vara typ en knarkleverans eller någonting. Ja, det här kan ju vara en fucking knarkleverans. Du är lite nära den. Tänk om det är AIDS på den. Det är fan hår. Nej, Sanna, vänta nu. Men jag vill inte. Vänta, det kommer vara, inte det vara... Det kan vara något gott. Tänk om det är något mumsigt. Tänk om det är knark på allvar, Mikael. Du... Då kommer det bli jättekul imorgon när jag far till kuratorn. What? What? Nej! Vad är det för någonting? God, du fan! Va? Fuck no! What the action? Va? Nej, men jag tänker om det är bajs i. Ingen lukt. Alltså, oh my god! Mikael, kom tillbaka nu! Vi har ju fått något spännande för första gången någonsin och så springer du! Alltså, det här är en jättegammal tidning. Såna här hade ju typ förskolan jag var på när jag var liten. Nej, men stoppa inte in handen i den då, för fan! Han har redan gjort det. Det är en curse, att blod. Det är en häxa. Vänta, vad har vi pinnar här? Det är en häxa och polis. En polis. Och vad har vi här då? Bayers pojke. Det är väl en sån här typ jägarrat, typ. Och det där var en liten... Eine Fraulein. Så jävla äcklig. Kom hit nu, Mikael. Kämpa mot din fobi. Du kan stå här i alla fall. Stå här vid trappen. Mikael. Kom nu. Nej. Varför kan du inte gå närmare? Jag hatar dockor. Vad är det du tror att de gör? Jag vet inte, men jag tyckte det bara är obehagligt. Buktalardockor och gamla dockor är så jävligt äckliga. Men alltså, vem skulle ha lagt dem i en låda här? Det måste ju vara folk som vet om att folk kommer hit för Randonautica och så har de bara satt hit en låda. Dark theory. Det kan ju vara dark theory. Och det är att de är cursed. De kan vara cursed. Men hur vet vi, vad menar de med cursed? Att man somnar på kvällen och så kommer de upp. Och så. Jag vet inte. Det är det måste ju vara någon Randonautica. Dödsknarkare. Jag vet inte vilka droger det är som kan få någon att lämna sånt här, men... Dödsknär. Visst är det weird att de där verkar ganska fräscha. Men lådan var fucking hårig och... Och den luktar ju unket. Nej, men alltså lådan var ju inte lika bra fräsch som de här jävla dockorna. Var stod den någonstans? Den var i hörnet där. Jag är så bakis att jag inte ens bryr mig. De får komma och ta mig nu. Vad är det där? Det här är från en julgran. Vad var det, sa du? Toppen på en julgransdekoration ser ut som. Visst gör det? Nej, du. Nu är du för oskyld. Det här är ju en buttplug. Nej, det är det. Flera nivåer. Jag vet. Mikael, kom hit och kika lite så vi får höra din... Jag ser bra härifrån. Ser du verkligen bra därifrån? Ja, jag ser jättebra härifrån. Jag har kollat på de här nu, var och en av dem. Och ingen av dem har ju ett, det är ingen sån här made in China, ingen sån här... Det är ingen märke alls. Nej, så att det är förmodligen liksom gjuten i någon plastfabrik. Det jag tycker är så jävla äckligt är att de ser så fräscha ut. Kolla på den här polisen. Den ser jävligt fräsch ut. Men den ser fräsch ut samtidigt som att man ser ju att det är ju gamla modeller av dockor. För att de är ju, om man kollar på målningen, så är det så här klassiskt fulmålat. Ja, det är ju bara så superklassiska handdockor. 1960-tal ungefär. Vad hände då? Ja, det är då såna här producerades. 60-talet? Mm. Ja, kolla, där är den. Vinkla telefonen lite grann hit.
Jag hittar där. Även typ polisen och sånt. Ja, det där är samma docka. Det är som att jag har hittat min själsfrände i de där röda, arga ögonen. Får se. Jag håller hit den så jag får bild på den. Fan, vad äcklig den är. Det här är ju samma som den gröna fast annan målning. Där. Ja, det är de där. Så där har du polisen men målat på ett annat sätt. Här har du också polisen men målat på ett annat sätt. Det här kanske är en jävla haunted toys. Och så har någon slängt, gjort sig av med dem för de inte vill ha dem. Mikael, du måste ta dockorna, Mikael. Nej. Mikael, ta dockorna nu. Jajamän, kom hit. Jag kommer att slå ihjäl dig. Jag känner att jag vill ta med mig de där hem. Nej. Jo, det gör jag. Dockorna? Ja. Ja, alltså folk är ju fuckar och gör grejer. Det är ju någon som har lagt dem. Det är ju inte någon... Jag tror inte någon 1800-tals... galning som har sprungit upp hit och dumpar dem och de har legat. Nej, exakt. Det är ju, jag menar, det är ju någon som fuckar med oss. Men visst förstår du min tanke av att det... Vi har ju till och med planerat en sån här Haunted Toys-episod. Det där vore skitbra med sig. Jag vill ju samtidigt inte att den ska hoppa upp och cursa mig mitt i natten. Oh well, vi ska ta avrunda här så får vi se vad vi bestämmer oss för. Hörrni, tack för att ni har kollat. Hoppas det har känts som att ni har verkligen varit med oss här nu i skogen när vi hittar den här äckliga jävla lådan. Så ses vi på andra sidan. Bye!